Nu ska vi titta på några exempel, några uppgifter i boken. Försöka lösa den så enkelt som möjligt, som jag har tänkt att jag ska lösa själv. Om ni har annat sätt att lösa, det är inga problem alls. Så log av 1000, 100 000, är exakt samma som log av 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4, 5. 5. Om ni har hittat den där, det är en x. Så det ska vara 5. B. Log. Ja, jag kan använda växla mellan dessa. 1. Är det samma sak som log 10 upphöjt till minus 2? Och jag sa jag växlar mellan de två. Jag tänker på er bok, men jag är van med log, så förlåt. Så det måste vara negativ 2. Därför de tar varandra dessa. C. C där. Log av 10 upphöjt till 7, ni har redan den där, det är en svar redan, 7. D, tar en annan penna, D, log av negativ 5, ni har redan negativ 5, upphöjt till negativ 5, det är en, det är redan.